jättemånga som håller på hela den här veckan så här, och hur känns det, och tänk om du säger fel, och du måste vara jättenervös, och jag känner sen, nej, det är jag inte. Herregud, jag har gjort hur mycket direktsändningar som helst, och skulle det bli fel, ja men då rättar man väl till det, alltså, man är väl rutinerad. Sluta prata nu, kan du hjälpa mig med dragkedjan istället? Ja, visst. Dragkedjan nu. Är det den som ska upp, eller? Ja. Jäklar vad den sitter, vänta, men det är rätt tajt alltså. Ja, men dra bara. Oj. Vad hände? Nu fastnar jag med slipsen, vänta. Nej, men lägg på. Aj! Oj. Vad gör du? Oh, förlåt, vänta. Nej, men det var mitt fel. Men jag fixar. Skynda. Fixa, hur kan du fixa det här? Ja, ja. Börja ju nu. Ja, men stå still här, ska jag säga. Aj! Nej, men ingen fara. Stå still. Ja. Så. Aj! Vad är det? Gör du? Nej, men jag ska ju fixa. Men Kristin, du får ju spola efter dig! David! Mm. David! Mm. Mm. Vi börjar snart, du måste komma nu. Vad är det? Vakna. Man kanske ska få en kopp kaffe först i alla fall. Kom.